Tjena Youtube, det är jag igen med Morgan. Och vi kör lite hide and seek. Och det där glowstone-blocket där är Morgan. Och jag är också ett glowstone-block som står här. Ja, så. Ja, där rörde han på sig. Ja. Yay. Alltså, det står uppe på blomkrukan. Vad fel det såg ut. Åh, det är 9-9. Och 2 minuter kvar där. Studsbal. Nej! Åh, hjälp! Såg du? Alltså, hur kunde han hitta oss? Ja, exakt. Jag trodde han att det var... Här uppe vet vi att det finns massor av block. Eller hur? Ja. Men ska jag visa var jag gömde mig? Jag stod här i hörnet och var en workbench. Alltså varför just det Simon Sigge? Inklusive du. When 15 seconds left I jump into spawn wooden planks. Okej, fast nu ska jag sluta spela in. Jag kommer nog göra ett till avsnitt av Hide and Seek direkt efter det här. Så, hej då. Så, sen. Hej då. Morgan, säg hej då.